läkemedlen. Här är de som användes av C-hämmare för att blockera beta-blockerade allosteronantagonister. Och med tillägg av diuretika och digoxin vid behov. Om vi tittar lite närmare på de här, det är inte bara så att AC-hämmarna minskar angiotensin 2. Det är en massa olika effekter här som man har fått fram. Antiproliferativa effekter, ändra remodelleringen, beta-blockeraren har antiapoptotiska effekter, antioxidant och så vidare. Vi går inte in på några detaljer, aldosteronet förbättrar barreflexen och för endotelfunktionen. Och de här medicinerna är då livsviktiga för patienten på sikt. Det här visar lite grann tvåårsöverlevnad på två grupper av patienter. Vi har här New York Heart Association, alltså två måttlig svikt och de är svår svikt. Den mörka stapeln här är då mortaliteten i den gruppen, 20-30%, placebobehandling 60-70% efter två år med placebo. Man då lägger till en ACE-hämmare så mortaliteten går ner. Lägger man på ytterligare ovanpå detta en beta-blockerare sjunker mortaliteten. Och lägger man på en aldosteronantagonist så får man ytterligare en sänkning. Alltså additiva effekter av de här läkemedlen. Som ökar överlevnaden. Betyder det någonting att ha hjärtsvikt? Diagnosen hjärtsvikt när du kommer till operation. Man har tittat i stora register i Amerika på vad det har för risk att dö 30 dagar efter operation om man är över 65 och har diagnosen hjärtsvikt. Och då ser ni här att man då delat upp materialet beroende på typ av ingrepp. Här, ni ser. Och ni ser i de flesta fall ligger alltså riskratiot på 1,5. Alltså risken att dö 50% ökad jämfört med att inte ha hjärtsvikt. I nästan alla fall. Så det betyder någonting att ha hjärtsvikt. Var går gränsen? När är det börjar det bli farligt? När börjar risken öka? Vad är det för EF vi pratar om? Vi säger att EF över 50 är bra, under 50 är dåligt. Och vad då dåligt? När är det riktigt dåligt? Jo, någonstans vid 30%. Då börjar man bli lite bekymrad över riskerna att genomgå ett ingrepp. Här är en annan studie som tittar på postoperativa komplikationer hos patienter med hjärtsvikt. Det är, titta här då, ska vi se, förlåt. Kontrollgruppen, samma typ av operation som de hjärtsviktande gick igenom, fast utan hjärtsvikt då förstås. Mortaliteten är dubbelt så stor, förlängd ventilation kraftigt ökad, risk för septisk chock ökad, oplanerad intubation sannolikt på grund av lungödem och övervätskning, mer reintubationer på IVA, risk för pneumonier på grund av nosokomiala infektioner sannolikt, och njursvikt och hjärtstopp. Så det här betyder någonting att ha hjärtsvikt. Vad gäller komplikationer. Kan vi ha glädje av de natriuretiska peptiderna för att bedöma risker? Vad är det här med natriuretiska peptider? Ja, ni vet hjärtat är ett hormonproducerande organ. Upptäcktes någon gång på 80-talet. Kan visa en bild på det här. Här är en elektronmikroskopisk bild från en myocyt från förmaket. Som visar då på elektrontäta partiklar här som är fulla med förmakspeptid eller atrial natriuretic peptide. Finns likadant i kamrarna. Vi har en familj av natriuretiska peptider. Vi har då ANP här. Kom från förmaken. BNP, B står för brain natriuretic peptide därför att det upptäcktes i hjärnan först. Sen insåg man att det mesta av BNP fanns i vänster kammare. BNP i kamrarna, ANP i förmaken. Så finns njuren bildar också en ANP i samlingsrören, betydelsen av den inte lika stor, och så finns något som heter CNP. Enkla molekyler runt 30 aminosyror. De bildas ju, om vi tittar på BNP då, eller B-typ natriuretisk peptid, brain natriuretic peptide, bildas i vänsterkammare och frisätts vid distension, så vänsterkammaren fylls mer än vanligt. Om vi går från stående till sittande och insöndras BNP. I hela det här systemet ingår i vår homeostas, vätskevolym, blodtryck, och det frisätts tillsammans med NT-proBNP. Den är däremot biologiskt inaktiv till skillnad från BNP. Dilaterar på artärsidan, dilaterar på vensidan, ökar GFR, ökar natriures. Det är en del i vår homeostas. Och man använder då framförallt BNP för diagnostik av hjärtsvikt framför ANP. Att de följer samma mönster men de har ett längre halveringstid.
Vad betyder det? En förhöjd BNP, det är ett biokemiskt mått på fyllnadstrycket. Ju högre nivåer av BNP eller NT-proBNP, ju mer dilaterad, ju mer sviktande kammaren, ju mer utspänd är den. Jo, det ökar risken för kardiella komplikationer, MACE, alltså Major Adverse Cardiac Events. Det kan vara hjärtstopp, hjärtsvikt, hjärtinfarkt, hjärtdöd, lungödem, mortalitet och hjärtdöd. Nivån på vad är bra och vad är dåligt är inte helt etablerad. Vissa ställen använder BNP, andra använder NT-proBNP. Men vad som är klart är att höga nivåer är inte bra. Och ju högre, desto värre är det. Och hur kan man validera mot andra metoder är inte helt klarlagt heller. En annan studie som visar hur viktigt det är för att prediktera 30 dagars förekomsten av adverse cardiac events. En metaanalys som visar att den är jättehög. Har man höga nivåer av någon av de här så är risken upp mot 20-40 gånger normala för att få hjärtkomplikationer en månad efter operation. Vi använder oss av NT-proBNP. Ligger man under 400 och kommer in på akutintaget med hjärtsviktssymptom, då har man inte hjärtsvikt. Det är något annat som förklarar dyspnén. Och är man över 900 då är hjärtsvikten sannolik och så har vi en gråzon däremellan. Ju högre NT-proBNP, desto sämre prognos. Lätt att ta preoperativt.